Content marketing. Vad är det? Det är innehållsmarknadsföring. Snabbt förklarat så är det att du har rätt innehåll i din marknadsföring som når dina kunder. Alltså att du producerar innehåll som är fokuserad på att kommunicera värdefullt och relevant innehåll som ger dig en bättre kundrelation. Så vad ger det dig och ditt företag om du skapar ett relevant innehåll för kunderna? Vi kan identifiera 4 viktiga byggstenar. 1. Ökad försäljning. 2. Du sparar pengar. 3. Du får bättre kunder som är lojala till ditt företag. 4. Ditt innehåll blir det som skapar affärer i ditt företag. Så vad ska du tänka på när du skapar innehåll? En grundprincip för metoden är att den utgår ifrån vad kunden upplever som intressant, användbart eller relevant, istället för att kommunikationen utgår ifrån vad du och ditt företag vill berätta för omvärlden, exempelvis om era produkter och tjänster. Nu kastar vi in ett nytt begrepp. Strategi. Men det är inte så komplicerat. Du ska tänka på följande när du kommunicerar via dina digitala kanaler. Du ska skapa ett innehåll som bjuder på tips, kunskap och inspiration. Lyft fram hur kunskapen i din organisation skiljer sig för dina konkurrenter. Utbildande innehåll. Fråga dig om du kan ge dina kunder ny kunskap om de ska köpa din produkt eller tjänst. Tänk på att du vill hjälpa istället för att direkt sälja. Roligt och underhållande innehåll. Tänk på att du kan skapa lojala kunder genom att skapa ett innehåll med en twist som skapar en förväntning hos kunden. Information, statistik och rapporter. Att lyfta upp relevant information om en produkt eller tjänst utbildar dina kunder och de känner att du bryr dig om dem. Det betyder lojala kunder. Sök optimerat innehåll. När kunderna googlar, då hittar de ditt innehåll. Men hur ska det lyckas? För att svara på det, se på vår video om sökoptimerat innehåll.